Välkomna tillbaka och kolla här. Vitt tak i hallen. Inte hela vägen. För vi når inte där. Hela den här delen ska ju liksom fixas. Så nu tar vi taket i samma veva. Vi behöver bygga någon typ av bla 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 där. Och jag har ändrat färgen här inne lite grann. Den är mer olivgrön. Kan man säga. Slänger in en före och efterbild här på den gröna färgen. Och sen har vi fått skorstenen putsad. Och har jättefina ventiler nu. Så kallad rosettventil. Det blev så himla fin puts. Så jag tror att vi kommer behålla den vit. Eller ja, grå, ljusgrå på det här viset. Jag har inte riktigt torkat den. Men så fint. Vi ska fortsätta greja. Och jag frågade på Instagram om ni har önskat en tre dagars fredag. Och sen får ni hänga med lördag och söndag. Troligtvis. Då vill vi också att ni trycker tummen upp när ni kollar på den här videon. Ska vi köra igång? Jag gissar att det var då de tilläggsisolerade lite. 64. Som har satt ihop det här. Men kan du inte bara byta sida på dem? Nej, för det är inte skruv här. Det är liksom... Ja, men alltså hela den här. Kan du inte bara sätta den på andra sidan? Nej, för det... De vilar liksom mot här. Ja, ja, men så länge. Du kan inte bara vända den på andra hållet, eller? Nej. Den är liksom ihopklämd där, så den går inte så färre. Men du bara... Vänder den alltså. Då hade jag gjort det. Ja, så. Så jävla idiot. Vad tror du med att skicka runt den? Hur fan är det? Lyssna vad jag säger. Klick bort det. Första provet. Det
tar det emot. Ja. Vi har ännu inte ätit lunch. Vi ska åka och äta lunch. Och sen ska vi plocka med oss Molly hem. Och så får vi se hur mycket mer vi orkar idag. Jag är lite sugen på att måla ett lager med det gröna som ska vara bröstpanelen i hallen. Bara för att se hur illa spacklingen ser ut. Jag har sett att målarna gör så ibland. Att de spacklar, målar. Och sen spacklar de över färgen liksom. Så jag tänker att jag ska testa det. Och se om det funkar. För det måste verkligen bli perfekt. Jag tror att vi skiter i fredagsstädningen idag. Det är lite... Ja. Det känns så. Vi behöver prioritera att typ, ta det lite lugnt. Där uppe. Ja. Ska vi ha detta som en strand? Vi får flytta poolen hit pappa så vi kan ha en sån strand som Lundell. Wow. Undrar vad Anna är då? Då är hon där inne. Anna Dinga! Nu ska bara all röra städas upp. Så kanske jag kan börja måla här borta. Man kan faktiskt gråta för mindre. Men spacklingen har rätt mycket att önska. Så det var tur att jag målade. Nu är det hög tid för fredagsmys. Jag ska hoppa in i duschen. Och sen ska vi sätta oss och sova.
kan skicka den. Skivar ner bananer till de börjar bli gamla. Och sen gör ni enkelt bananvatten i bananskalet. Så får ni växtnäring. Så det är bara i med bananskalen i en skål. Fyll på med vatten och så 24 timmar. Sila av det. Och sen så blandar ni en fjärdedel bananvatten. Med tre fjärdedelar vatten. Och så vattnar ni era blommor. Nu har jag satt upp de här foderlistorna eller vad det heter runt alla öppningar som inte är dörrar. Och sen så såg ni även att jag satte på den dörren. Första gången jag gjorde det känns väldigt bra. Kanske behövs lite mer fogen om någon annan har gjort det, men well well. Mamma och de är på väg hit med barnen, men vi ska ta en fikapaus med dem. Molly har kopplat ur elementen så att jag äntligen kan fixa. Det var ett stort hål bakom elementet i bebisrummet. Så jag ska gipsa det. Och så får jag väl spackla hur mycket som helst. Som tur var ska det ju gömmas bakom ett element ändå. Så det kommer inte bli någon spegel just där. Sen ska Molly iväg. Så jag blir själv. Och då tänker jag att jag ska fokusera på takmålning. Mollys tapet har kommit också. Jag ska visa tapeterna sen. Den var lite ljusare än vad bilden visade. Så att hon får rosa tak och rosa panel. För att det blir väldigt vitt och ljust. Annars, nej, det känns inte bra. Alla andra får färg och så. Ska hon inte ha det då? När mamma kommer med fika så blir det inte bara en grej. Det blir massor. Kakor. Oj, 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 oj. Fikarassen är över. Molly har åkt. Det har varit massa folk här. Så nu är jag själv. Och ska lösa allting. Så, ja. Yeah.
Jag ska sätta några gipsbitar och sen ska jag måla. Målat Mollys tak rosa, jag vet inte om det framgick på kameran, och nu har jag flyttat lampan så det är ganska bra, så ni kommer inte se. Jag ska spackla lite här och ta tag i det här, det som behöver spacklas, det som syns nu när man har målat. Min kära mor handlade grejer till tacos, så att jag ska göra detta så att det kan torka till imorgon, och sen tacosfilm och soffa, liksom. Det är lite så små grejer jag skulle kunna göra, men jag känner att jag tycker att det är lite roligare att få klart det här gröna. Det känns som att jag har många spacklingar framför mig för att få det helt perfekt, och då känns det bra att påbörja det. Men det är skönt också att göra de här små sakerna, för det betyder att man är nära, liksom. Ni som är uppmärksamma ser också att det saknas en liten taksnutt där. Det är en sån sak som jag skulle kunna göra idag, men inte väljer att göra. Eller väljer att inte göra. Bra. Det låter som att det rinner vatten, och jag kopplade ur element igår, så det känns lite läskigt. Men det är nog katternas fontän. Idag är det en dag, typ söndag, tror jag. Efter gårdagens målning, gipsning, spackling, sätta fod och allt sånt, så känner jag mig väldigt mör. Jag fick smörja in mig innan jag la mig, för jag kunde typ inte ta mina egna byxor. Och nu på morgonen. Hett tips. Bokstavligt talat hett tips. Heat lotion. Om man är gravid, om man renoverar, eller om man använder bara är stel. Jag skulle inte kunna överleva utan den just nu. Vi ska göra frukost, och idag kommer en kompis till Molly faktiskt. Så hon får leka idag igen. Men också muraren och fixa det sista i golvet i vårt sovrum. Sen är vårt sovrum typ, förutom att Molly ska måla in i sin garderob, så är det typ, ja, vi skulle kunna lägga in en matta och sätta lister. Det känns ganska bra. Jag ska fortsätta. Jag ska slipa spacklet idag. Provmåla på ett ställe och se om det duger. Och ta mig vidare därifrån. Varför ska vi äta frukost? Nu är klockan typ 2:30, och vi har efter lång överläggning med
oss och en målare kommit överens om att vi lämnar över arbetet som involverar spackling, slipning, målning och tapetsering till honom eller någon annan liksom. För ja, vi måste ju bli klara. Och det går väldigt, väldigt långsamt i min takt. Och det känns på kroppen, så vi får väl göra så. Kul. Ja. Det känns lite som ett misslyckande typ, men vi måste bli klara. Det är så mycket annat som vi måste göra också. Taken ska vi fortfarande måla själva. Men sen är det ju hela det här med att få ihop ett bebisrum liksom. Det måste vi också hinna. Med möbler och allt sånt. Sen är det ju lister och el och det är mycket kvar. Ändå. Så ja. Det känns bara som att min uppgift gör jag inte. Typ så. Well, well. Så nu på tisdag så ska han komma. Och det hade varit bra om vi hade kanske målat lite tak innan dess. Det blir också lite så här, vad ska jag göra? Man lägger så mycket tid på det här, vad ska jag göra med den tiden då? Så jag ska fundera på vilket rum jag ska börja måla då. They were in high school when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together, ooh. One day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper. Do you swap? Även om renovering och sånt pågår, så pågår ju också tvätt och matlagning, städning, diskning, allt sånt där också. Det är inte lika roligt. Nu har jag smörjt in mig efter en lång, välbehövlig dusch. Pilat, smörjt, allt som den behöver. Och Molle har åkt iväg och grejat med bilen någonstans. Vi har glömt bort mat. Som vanligt. Så jag hoppas att Molle ska fixa med sig någon mat. Jag tänkte att jag skulle börja sätta mig och redigera vloggen till er. Se hur den blir. Se hur lång den blir. Om ni tittar hela vägen till slutet så skulle jag jättegärna vilja se att ni gör en sån här emoji. Bara så att jag vet vilka som är true prenumeranter. Tack för att ni tittade på den här. Glöm som vanligt inte att trycka tummen upp. Vi tycker att det är väldigt roligt. Vi går faktiskt in och kollar hur många tummar varje vlogg får. Så att vi liksom så här kan pejla lite vilka vloggar som blir bra och vilka som blir dåliga. Så ta hand om er. Vi ses nästa gång. Hejdå!